Et bien voilà, c'est en détecteur. Plume pas. Ett. Två. Vad försöker du göra? Jag vill åka någonstans. Mm-hmm. Vart då? Jag vill börja göra något. Good S&M experiences actually requires you always negotiate before you begin to play. Hello, my name is Siri. It's the first time I try this, and